Bredden på en tavla är 8a, som ni ser där, och höjden är 6a. Tavlans ram har bredden a. Vilka mått har bilden utan ram då? Så den här, om vi skulle ta bort a där, och sen ska vi ta bort a där, så blir det bara 6a. Om vi skulle ta bort för höjden, vi skulle ta bort a där och a där, så det måste vara, den här början blir 4a. Så utan ram är ju arean på den är lika med 6a multiplicerar med 4a. Då har vi 24a upphöjt till 2. Aha. Jag har inte svarat. Jag har svarat mer än jag skulle. Okej. Okay. Och jag skulle svara bredden då. Bredden är lika med 6a. Och höjden är 4a. Okej, okay, visa att bilden utgör 50% av tavlans area. Jag tänker på B egentligen när jag gjorde den här. Så om vi tänker här nu, arean utan ram är ju 24a upp till 2. Utan ram. Och sen vi ska räkna också med ram. Då har vi 8a multiplicerar med 6a. Då har vi 48a upphöjt till 2. Det är ju med ram. Så visa att bilden utgör 50% av tavlan. Ja, det gör den. Så har vi 24a upphöjt till 2 genom 48 a upphöjt till 2. Den här blir 1 a upphöjt till 2. Och sen har vi 24 48 delar. Om vi dividerar båda med 24. Då har vi en halv som är 50%.